Tjena. Jag stör inte, va? Jag är lite trött faktiskt. Ja, det är jag med. Vad är det? Ja, det är levern. Har du problem med levern? Ja, vad fan tror du? Den har ju legat i en bubbelpool av sponken som han var 14. Den är slut. Byta. Ja, byta. Med vem då? Med dig? Ja, gå omkring med en snutlever i baden. Nej, tack. Man får bita ihop sig. Och hoppas att gaddarna sitter kvar. Har du träffat någon läkare då? Ja, läkare, det vet jag fan vad han var för någonting. Han frågade om jag hade ont i öronen. I öronen? Ja. Man hade ju skickat in mig i fel korridor. Så det var ju tur man inte hamnade på gynekologen, för då vet du fan vad de hade hittat för någonting. Men de tog en massa prover och så då? Ja, visst. De tankade ur halva blodomloppet. Så jag var tvungen att säga åt dem att spara lite åt katten. Men du har ingen katt, va? Nej, ingen lever heller. Det fick jag lova att inte donera njurarna. Det är kul att det där, vet du. Ja, men du får ta det lite lugnt ett tag då. Ja. Absolut. Det gäller att skala ner på aktiviteterna. Får ju bli lite mindre golf på helgerna. Man säger nej till Bindefält, det blir inte roligt. Men det får gå. Du. Mm. Det är lite torrlagt där inne, va? Ja. Varför sa du inte det med en gång? Ja, man har väl lite polish. Ja? Du har inte en cigarell, va? Nej, tyvärr.